Ja, Kina är som alla vet en diktatur. Och även om vi vet att det är så, så beter vi oss ibland som i historien om kejsarens nya kläder. Jag vet inte om ni känner till den, historien om kejsarens nya kläder. Där han sprang runt naken, men ingen vågade säga något. Så vårt sätt att förhålla oss till Kina är ibland lite tvetydigt och styrs tyvärr allt för ofta av vinning och ekonomiska fördelar istället för vårt samvete och vårt ansvar mot våra medmänniskor. Och ungefär hälften av alla fångar i Kina är samvetsfångar. Och antalet samvetsfångar i Kina det uppskattas till ungefär 3 miljoner människor. Och trots besked som gick ut förut om att de här arbetslägren runt om i Kina har lagts ner så har de inte gjort det. Och det här bekräftas bland annat av Amnesty som säger att de har bara bytt etikett men att funktionen på arbetslägren i Kina det är densamma. Där alltså 3 miljoner samvetsfångar sitter idag. Och i Tibet så pågår ett kulturellt folkmord och sedan 2008 så har över 140 tibetaner dött som ett resultat av självbränningar. Och det här det har skett som en reaktion på decennier av förtryck. Men trots alla de här kontinuerligt pågående övergreppen så är tyvärr omvärlden ännu mer passiv när det gäller att ställa krav på den kinesiska regimen. Och det är även väldigt många ledande politiker som har vägrat att träffa Dalai Lama med några få undantag. Och i Kina så riskerar du att arresteras och även utsättas för tortyr om du som jag gör nu håller tal på torg. Eller om du som vi gör idag delar informationsmaterial om yttrandefrihet och demokrati. Eller om du har en bild på Dalai Lama eller den förbjudna tibetanska flaggan. Eller om du skulle vilja göra falungong-meditationsövningarna i en park. Men att det är oroligt i Kina nu, det märks på många plan och det bekräftas även av analytiker och Kina-kännare. Nu senast i Wall Street Journal, där man kan läsa om en rad argument och symptom på att det kinesiska kommunistpartiet nu håller på att rasera. Och det här det sker både på grund av interna stridigheter och korruption, men givetvis även på grund av det allt hårdare järngrepp som man har om sitt folk och de ockuperade områdena som Tibet och Östturkistan. Och bara den rådande maktkampen mellan den nuvarande ledaren Xi Jinping och den dåvarande ledaren Jiang Zemin som också startade förföljelsen av Falun Gong visar på en tydlig splittring inom det kinesiska kommunistpartiet och att det är en händelserik tid vi har framför oss. Men om det här kommer att påverka utvecklingen i Kina på ett positivt eller på ett negativt sätt, det är svårt att sia om. Men ingen diktatur har varit för evigt och längtan efter frihet, den är universell. Och historien visar också att oavsett vilken ledare som det kinesiska kommunistpartiet har haft så har det inte fört med sig större frihet för Tibet, Östturkistan eller någon av de utsatta grupperna som till exempel mongoler, falungongutövare, huskristna, demokratiaktivister, människorättsadvokater med flera. Tvärtom så har faktiskt censuren och förtrycket i Kina ökat. Och i veckan så släppte Kina en ny rapport där de påstod att de gjort väldigt stora framgångar när det gäller just mänskliga rättigheter under 2014. Och i rapporten så påstod de kinesiska myndigheterna att de gjort stora framsteg vad gäller bland annat yttrandefrihet, trosfrihet och demokrati. Men den här rapporten får inte medhåll från organisationer och individer som jobbar med de här frågorna i Kina. Och ett annat tecken på en ökad oro inne i Kina och att partiet faktiskt har förlorat kontrollen över folket, det är de allt mer vanligt förekommande protesterna inne i Kina. Och de sker över hela landet och ökar alltså årligen. Men den största av de här protesterna och den mest långvariga, bortsett från den vid Himmelska fridens torg 1989, den skedde i Hongkong förra året. Där så många som 300 000 personer deltog i demonstrationerna. Och det var alltså demonstrationer i Hongkong som skedde både på inne i centrala Hongkong och utanför regeringsbyggnader. Och den här protesten den varade som sagt i över 3 månader.
Demonstranterna i Hongkong, de satt där dag och natt helt fredligt och de har kallats den mest städade och fredliga demonstrationen i hela världen. Och när polisen som svar på det här, de här fredliga protesterna i Hongkong, när de använde tårgas och batonger, så slog inte demonstranterna tillbaka utan de fortsatte på en fredlig väg. Och det är en av anledningarna som vi tror är att de här har fått så otroligt stort stöd världen över. Och regimen i Kina, de kallade de här demonstrationerna i Hongkong för olagliga. Och det är nu väldigt tydligt att regimen har övergett det här ett land, två system-principen. Så det är inte så svårt att föreställa sig varför protesterna i Hongkong startade. För vad händer om inflytandet i Peking skulle få fortsätta att öka i den takt som det gjort hittills? Vad tror ni som står här? Inga fria val, polisvåld och censur av media. Det är den verklighet som invånarna i Hongkong lever i just nu. Och nyligen kan man också läsa om censur av böcker. Det vill säga att böcker som är väldigt känsliga, de har plötsligt försvunnit från bokhyllorna i bokhandlarna i Hongkong. Och de böcker som finns kvar om paraplyrörelsen i bokhandlarna, de är de som är emot rörelsen. Och Shrix Supporting Human Rights in China, vi har stöttat paraplyrörelsen på olika sätt. Och vi kommer att fortsätta att göra det. För trots det faktum att regimen lyckades få bort demonstranterna från gatorna, så är längtan efter frihet inte så lätt att släcka. Och du har under den här dagen fått ett litet urval av det fängelseliknande tillstånd som många människor lever i Kina och i de ockuperade länderna som Tibet och Östturkistan. China Aid har också rapporterat om en 150-procentig ökning av förföljda kristna jämfört med föregående år. Och redan nu så har över 400 kors tagits bort från kyrkor och många kyrkor också rivits. Och jag vet inte hur många av er som har läst de rapporter som har släppts om hur regimen använder samvetsfångar som en levande organbank. De reaktioner som vi möter, det är att väldigt många kan inte tro att det här händer. För hur kan man vara så grym mot sin egen befolkning? Och det för också osökt tankarna tillbaka till förintelsen under andra världskriget. Jag kom hit i detta år igen för att min mänskliga moral har tvingat mig att komma hit och tala, stå för de folk som lider under tystnad. Jag är en uigur från Östturkistan. Den kinesiska regeringen kallar mitt hemland för Xinjiang. Uiguriska autonoma regionen Xinjiang. Xinjiang är den kinesiska språket pider, nya territoriet. Och det är en felaktig beskrivning av ett land där uiguriska folk har levt i tusentals år. Kina annekterade Östturkistan oktober 1949 med stöd av Sovjet. Ett år före sin ockupation av Tibet. Vid denna punkt i historien, uigurerna i Östturkistan står inför en kritisk utmaning för sin existens som en ursprungsbefolkning. Östturkistan har stor tillgång på värdefulla naturresurser som olja, naturgas, guld, uran och kol och är strategiskt viktig på grund av dess närhet till Ryssland, Centralasien, Sydasien. I själva verket det är Kinas enda nyckel till Eurasien. Den kinesiska regeringens törst efter energi för att driva sin ekonomi och dess växande dominans i globala frågor har gjort den uiguriska närvaro i Östturkistan en olägenhet. Den kinesiska regeringen vidtar metodiskt långt och kortsiktiga åtgärder för att lösa problemet i närvaro av den uiguriska och andra turkiska folk i Östturkistan. Det som händer i varje område av uiguriska samhälle, inklusive dess politik, ekonomi och kultur. Det finns en öppet kulturellt folkmord i Östturkistan. Budskapet är tydligt. Uigurer antingen måste assimileras med Kina eller utrotas. Regeringsstyrkorna i Xinjiang ska slå hårt i på de tre så kallade onda krafterna. Terrorismen, separatism och extremismen. Och mobilisera massor för att skydda sig mot dessa krafter på alla nivåer i samhället.
Strike Hard-kampanjen används av kinesiska regeringen i Östturkistan att kväva politiskt oliktänkande, och det har använts som en effektiv verktyg i den senaste vågen av förtryck mot uigurer. Kinesiska myndigheter har varit särskilt intuitistiska att använda 11 september som ett instrument för att genomföra massarresteringar, tortyr och avrättningar av uigurer. Uigurernas muslimsk identitet ses som hot mot Kina. Uigurer är inte extremister. Sedan 11 september har den kinesiska regeringen märkt uigurer som terrorister för att motivera tidslag och säkerhetssveper som en del av krig mot terrorismen. Däremot har den kinesiska regeringen inte lagt fram några trovärdiga bevis som kopplar uigurer till globala terrornätverk. Bara under hela 2013 har det skett nästan 30 incidenter i Östturkistan där hundratals har mist livet medan många fler har fängslat. Vid alla dessa tillfällen inga bevis produceras för att styrka påstånd om den kinesiska myndigheten. Trots motstånd från många länder och internationella organisationer har Kina genomfört många antal kärnvapensprov i Lopnor-distriktet i Östturkistan, vilket har lett till stor förstörelse av den naturliga miljön i regionen och allvarliga skador på den ekologiska balansen, och ett stort antal människor dött. Och det har skett en enorm ökning av antal barn som föds med missbildningar i detta område i Östturkistan. Östturkistan är den enda region i Kina där utförande är tillåten för politisk brott. Under 2008 upp till flera hundra uigurer har avrättats på grund av rättsliga förfarandet som inte liknar internationella normer. Frihetsberövande, tortyr och avrättning representerar den kortsiktiga åtgärden kinesiska regeringen använder för att tysta det uiguriska folket. Dessutom är den kinesiska regeringen begår ekonomisk brott mot mänskliga rättigheter för att undergräva uiguriska samhället långsiktigt. FN-dokumentet lägre inkomster och högre fattigdom för uigurer jämfört med han kineser i Östturkistan. Lediga tjänster inom den offentliga och privata sektorn är få för de unga begåvande uigurer som är examinerade från universitetet. Sysselsättningen i den offentliga sektorn och inom oljeindustri är nästan utslutande reserverat för han-kineser. En ny policy om att rekrytera unga uiguriska kvinnor från Östturkistan och överföra dem som ett fungerande billig arbetskraft i fabriker i östra Kina. Enligt policyn har tusentals uiguriska kvinnor tagit bort från sin familj och placerat sig i undermåliga arbetsvillkor tusentals mil från sin hem. Många av dem har tvingats in i prostitution eller säljas. Redan hundratusentals unga uiguriska kvinnor har överförts från Östturkistan till Beijing, Guangzhou, Zhejiang och andra kinesiska städer. Under 2007 ökades överföring av kvinnor till 10 000. Det slutliga målet för denna politik, som en del av den 11:e femårsplanen av den kinesiska regeringen, är att överföra några 400 000 unga uiguriska kvinnor till Kinas östra provinser. Massa inflyttning av han-kineser och överföring av unga uiguriska kvinnor till östra Kina har förändrat demografin i Östturkistan på en onaturlig sätt. Idag uigur är en minoritet i sitt eget hemland. Kinas enda mål är att minska uigurer till en absolut minoritet. Den ekonomiska strategin på lång sikt åtföljs av kulturellt brott mot mänskliga rättigheter. I Östturkistan är Kina aktivt och främjer signifikation av uigurer. Varvid språklig och religiösa aspekter av uiguriska folket förbjöds. Förbjuds, kriminaliseras eller på annat sätt motarbetas. Det är en kulturellt folkmord. Uigurer är inte tillåtna att genomföra den årliga pilgrimfärden i enlighet med sin religiösa övertygelse. Dessutom är studenter, statsanställda, inte tillåtna att fasta under Ramadan eller delta i moskéer i allmänheten. Restauranger är också tvungna att öppna under fasta timmar i månader Ramadan. Dessutom är kinesiska myndigheten att genomföra en språklig utbildningssystem bland uigurer i Östturkistan som underminerar den språkliga grunden för uiguriska kulturen. Sedan mitten av 1980, Kinas regering har gått i etapper för att göra kinesiska till det enda undervisningsspråk i hela Östturkistan.
Under de senaste 5 åren har regeringen ansträngt att eliminera uiguriska skolor, accelererat dramatiskt som den obligatoriska kinesiska språksutbildningen har utökat på varje utbildningsnivå i Östturkistan. Tyvärr på grund av brist på kinesisk regerings öppenhet och stränga restriktioner på utländska journalister i regionen och avsaknande av oberoende och tillförlitlig utredning av händelser är det väldigt svårt att ta fram utförliga information om incidenter och hitta demonstranternas specifika motiv till händelser. Men det man kan vara säker på är att den senaste blodiga incidenten i Östturkistan är på grund av hårda restriktioner för religionsutövande, användning av tvångsassimilation, påtvingande försvinnande, godtyckliga frihetsberövande, utomrättsliga avrättning och andra flagranta brott mot mänskliga rättigheter. Därför bör världen veta om brott mot mänskliga rättigheter mot uigurer och avslöja och vända den kinesiska regeringen skärmskampanj mot ett fredligt folk. Här uppmanar jag med djup ödmjukhet, kära åhörare, det internationella samfundet, svenska regeringen och partiet att avföra den kinesiska regeringen påstående om uiguriska terrorismen. Jag ber er att uttrycka allmänhet oro om en intensifiering i senaste åren av förtryck mot uiguriska folket. Såvida orden är förstående kommer den internationella tystnad innebära för den kinesiska regeringen som ett grönt ljus för att stärka sina kränkningar av uiguriska mänskliga rättigheter i Östturkistan. Tack så mycket. Så, vi har lyssnat på Dolat som bara är 16 år och uigur. Hur länge sedan var det du kom till Sverige, Dolat? Det var 4 år sedan. 4 år sedan, och han pratar så bra svenska och skrivit det här fantastiska talet och kommit hit för att uppmärksamma uigurernas svåra situation i Xinjiang-provinsen i Kina. Vill du berätta, Dolat, vad gör uigurer utomlands för att stödja sitt folk i Kina idag? Vi uigurer utomlands försöker informera människor i den fria världen om det förtryck som uiguriska folk i Östturkistan upplever sig i. Vi försöker utbilda oss inom olika demokratiska kunskap så att vi vet mer om hur kinesiska regeringen fungerar, så att vi vet hur vi kan vi förstår hur den kinesiska myndigheten fungerar. Precis, och sen kanske det är några som undrar, vad är uigurer? Vilka är ni? Kan du berätta lite? Vi uigurer är en turkisk folk, cirka 20 miljoner, som bor i ett område i Centralasien som heter Östturkistan. Det är nordvästra Kina och vi pratar uiguriska. Vi är mest dominant muslimer, men det finns också kristna i uiguriska folket. Just det. Och hur känner du? Du har ju berättat lite om de olika förtrycken som kinesiska regimen utsätter uigurer för. Hur påverkas uigurerna av det här långvariga förtrycket? Uiguriska folket tappar alltså sin vilja att leva, och alltså uiguriska folket tappar sitt eget kultur, och uiguriska folket tappar alltså sin känsla som ett uigur och alltså känner sig diskriminerat och underminerat i det kinesiska samhället jämfört med andra folk. Vad känner du att liksom vi som västerlänningar kan göra för att hjälpa situationen och stödja det uiguriska folket? Jag vill att alla er som är i fria världen, västvärlden, att informera varandra om kinesiska diktaturen och kinesiska diktaturens förtryck mot uigurer i Östturkistan. Och det är en bra sak som ni kan göra, att informera varandra om vad som händer där i Kina. Tack, Dolat, för ett fantastiskt fint och välskrivet tal som berört oss som har lyssnat. Tack så mycket. Ja, det är många olika grupper i Kina som förföljs idag, och uigurer är ett exempel, precis som vi hörde. Andra är tibetaner, falungongutövare, människorättsaktivister.
Och det är faktiskt en strategi från regimen i Kina att förfölja grupper. Mao sa att om man förföljer 5% av befolkningen var tionde år, då håller de andra 95% sig i schack. Med andra ord, de är så rädda så att de inte vågar göra någonting. Ja, vi har en namninsamling som cirkulerar här på torget. Vi med orangea t-shirtar. Besök oss gärna och skriv under. Det är till FNs kommissionär för mänskliga rättigheter för att stoppa de pågående organstölderna från levande samvetsfångar som händer i Kina här idag. Så passa på att skriva under den. Och nu ska vi gå vidare och lyssna på Man Yang Ng som är Kina-expert. Han är rådgivare åt flera stora företag och regeringar runt om i världen. Så varmt välkommen Man Yang Ng, och det är André Elvhage som kommer ställa frågor till honom. Ja, Man Yang. Ja. Välkommen. Du är kines. Ja. Ja. Men du pratar svenska. Men jag är lite äldre än Donald. Ja. Just det. Du har jobbat för ABB och Sandvik, vad jag förstår. Ja, det var ett tag sedan. Så du har haft mycket att göra med business och relationer med Kina? Ja, framförallt under ABBs tid. Just det, precis. Jag tänkte höra med dig, vi har ju, det kinesiska kommunistpartiet har ju under långa tider förföljt sin egen befolkning som ett strategiskt sätt att befästa sin maktposition. Varför gör de på det här viset? Varför är det just att de förföljer olika, liksom, olika grupper i samhället? Ja, egentligen svaret har du själv sagt redan, för att befästa sin maktposition. Det är så här att ofta får vi en fel perception och vi tror att kommunister, det är de som tror på kommunismen, marxismen, socialismen och så vidare. Det är fel när det gäller åtminstone kinesiska kommunister. Kanske gäller också andra kommunister, men jag känner mig bättre till de kinesiska. Enligt min observation, alla dessa årtionden, så tror jag att det verkliga ideologi som de verkligen tror på, det är inte socialismen, det är inte heller marxismen, utan de tror på ideologi som jag kan beteckna det som ändamålet helga medlen. Och ändamålet, det är som du sa, maktpositionen. Så allt som stärker deras maktställning, allt som stärker deras makt, så gör de det. Så därför är det inte så konstigt för mig i alla fall. För 30 år sedan så hör man jämt från de här kommunisterna i Kina hur de skällde ut alla kapitalister, och kapitalister är det värsta människan som finns, va? Och idag är de själva bland de världens största kapitalister och absolut världens sämsta. Det vill säga att de suger ut de arbetande folket i Kina hänsynslöst. Tack! Just att det här, jag menar, men det finns ju olika sätt att befästa sin makt. Men det här med skräck, liksom skräckväldet, vad finns det för någonting? Det känns någonting som har varit väldigt grundläggande i det kinesiska kommunistpartiet. Någonting de har tillämpat genom alla tider. Vad är bakgrunden till det här tänkesättet? Ja, för att förstå varför de beter sig så. Det kanske är bra om man tittar lite grann historien. Hur kinesiska kommunistpartiet kom till och hur har de lyckats komma till makten. Så det här partiet grundades 1921 genom agerande från en grupp ryssar från det sovjetiska kommunistpartiets Fjärran Östern-avdelningen. De kom till Kina tillsammans med kinesiska kommunister och grundade kinesiska kommunistpartiet i Shanghai 1921. Men vad gjorde de då? Men innan jag avslöjar vad de gjorde, då ska jag också förklara för många svenskar som kanske inte känner till att 1921 var Kina egentligen en demokratisk republik. Därför att 1911 föll den sista kejsardömen i Kina. Den sista kejsaren, Puer, han blev erbjuden av de demokraternas ledare, Dr. Sun Yat-sen, att få sitta kvar. För att Dr. Sun Yat-sen, han studerade i England. Han var mycket imponerad av den engelska parlamentariska monarkisystem, som i Sverige. Så han
bett sista kejsaren sitta kvar som kejsare, men ingen makt längre. Ungefär som vara kung i Sverige och införa en demokrati. Och 1912 var det faktiskt första allmänna val i den 5000-åriga civilisationens historia i Kina. Så det vill säga 1921, om kommunistpartiet ville efter deras grundande, så har de kunnat använda den fredliga, parlamentariska, demokratiska vägen att komma till makten. Men de var inte så dumma, de visste att de hade ingen chans. Så vad gör man? Då därför plockar man upp marxismen. Därför Karl Marx och Engels hade sagt i kommunistiska manifestet att det är rätt att använda våld för att krossa det gamla etablissemanget och skapa det nya vackra kommunistiska samhället. Och vad gjorde man? Man sysslade med attentater, bombattentater, alla möjliga mord. Precis som dagens terroristorganisation. Så vi får inte glömma det. Det är en terroristorganisation med genom terroristiska illdåd har kommit till makten. De kunde inte komma till makten om inte japanerna anföll Kina i 30-talet. Och det är alltså andra världskriget. De passade på när dåvarande kinesiska regeringsarmé fick kämpa mot japanerna. Så anföll kommunister med sina gerillasoldater bakifrån. Och så småningom tog de makten. Så detta, om man förstår detta, då blir man inte överraskad vad de har gjort. Och när de satt i makten 1949, då skulle de skapa en ny grundlag. Mina damer och herrar, vet ni vad som står i första artikeln i den kinesiska grundlagen? Jo, det står att under ledningen av det kinesiska kommunistiska partiet ska det kinesiska folket hålla högt den folksdemokratiska diktatur. Det säger de rakt på saken. Diktatur ska de hålla högt, hålla fast. Fast de har deklarerat det lite och kallar det för folksdemokratisk diktatur. Det är ingen människa i världen som förstår vad det är. Men jag förstår att det är en diktatur. Så på det viset är det inte konstigt. Sen kan man liksom rent psykologiskt titta på det hela. Varför håller de på att dö? Varför håller de på att förfölja? Varför håller de på att undertrycka sitt folk? Då säger jag så här. De lider en slags killersyndrom. Det vill säga en kille som har dödat massa människor och har lyckats få det han ville. Egentligen tycker man att då ska han kunna sluta döda. Men problemet är att han lider av killersyndrom. Han är rädd. Han är rädd att det kanske någon hade sett på det hela. Att det var jag som var den stora killen. Och någon till och med har modet att tala om för världen. Att det var jag som var den stora killen. Vad gör den här killen? Han skickar ut sina hemliga polisen och håller koll i samhället. Och kollar vem kanske känner till sanningen. Och har modet att avslöja det. Då ska vi också panga ihjäl dem först. Men för att inte väcka opposition i världen så pangar de ihjäl då det inga människor ser. Och det är vad de har hållit på i de gångna 65 år. Jag tänkte höra med dig, tror du att det finns någon ljusning i det här att kommunistiska partiet kan bli ett humant parti i framtiden? Ja, en ljusning kan komma när jag pratar om killersyndrom som kinesiska regimen lider av. Men kinesiska folket lider också av en syndrom. Det kallar jag för, ja, det är inte jag som kallar det. De lider av en Stockholmssyndrom. Ja, Stockholmssyndrom kallar man det inom psykologi. Det vill säga, det var, jag vet inte, på 30 år sedan eller så, var det en bankrånare i Östermalm i Stockholm som tog sig in i en bank och höll massa gisslan. Och han var fruktansvärt brutal och grymt i början. Men efter en eller två dagar så var han inte lika brutal och inte lika grym, men brutal var han i alla fall fortfarande. Och då uppstod det en mycket intressant psykologisk företeelse. Nämligen gisslan, människorna, de blev nästan tacksamma mot den här rånaren för att han inte längre var så brutal. Och det är vad som hände i Kina. Under 50-talet, 60-talet, 70-talet hade man
hade kommunisterna sysslat med precis liknande barbariska illdåd som nordkoreanska kommunister än idag gör. Och trakasserade sitt folk totalt. Och satte en enorm skräck på alla kineser. Alla kineser fick veta, fick i blodet, att bäst att göra som partiet vill, annars riskerar med livet. Och efter 30 år så är de inte lika brutala längre. Och då uppstår det en väldigt sorglig psykologi. En del kineser, till och med idag, börjar säga, ja, våran parti har blivit mycket bättre. Och förresten, många svenskar säger till mig också, jag menar, partiet är ju mycket bättre, nu mycket förnuftigare. Och då säger jag alltid att jag bara för en kille har satt på sig Armani-kostym och sätter på sig slipsen och sätter på kanske till och med en glasögon och en leende. Då säger du till mig att han är mycket bättre än förut. Jag säger att han är bara farligare än förut. Så, vad jag vill säga är att om kinesiska folk kan bli av med sin Stockholmssyndrom och fatta att egentligen är det fortfarande handlar om en fruktansvärd tyranni. Det är så att i Östeuropa, kommunisterna gjorde en mycket tydlig förtryck. Man byggde en Berlinmur som är fysisk. Kinesiska kommunister bygger ingen fysiska Berlinmur, till exempel hindrar folk att komma till Hongkong eller andra grannländer. De bygger en virtuell Berlinmur, det vill säga den kinesiska internetbrandvägg. Ja, som på engelska låter det humoristiskt. Va? Därför att kinesiska muren på engelska heter The Chinese Great Wall. Och idag har man byggt en Chinese Great Firewall. Och det är den muren som ser till att filtrera bort all information som kommunisterna inte vill kineserna ska få komma åt. Och det har funkat många år. Men jag tror att denna brandvägg har fått mer och mer hål. Och större och större hål. Och genom de här hål fick en del kineser tillgång till, så att säga, öppna information, sanna information. Och när antalet hål och storleken på hålen blir tillräckligt så rasar den här muren. Då kommer vi kunna tillsammans fira, precis som östtyskarna för 26 år firade rivande av Berlinmuren. Vi kommer alla snart få fira rivande av den virtuella kinesiska Berlinmuren. Det finns ju en annan kraft som, kan man säga, stödjer det här fallet då av den virtuella Berlinmuren, som du kallar det. Och det är ju en gräsrotsrörelse som engagerat många, många kineser, 200 miljoner kineser i dagsläget. Kan du berätta för oss lite om den här rörelsen? Ja, det är gärna. För jag jobbar för en mediegrupp som heter Epoch Times. Jag är chef för Europa. Och det här mediegrupp, en tidning, bland annat webbtidning i nästan 30 språk och spritt i 40-50 länder, också i Kina, hemligt naturligt. Den här tidningen startade 2005 en webbsite som kallar för, webbsite på kinesiska kallar för Tuidang, det betyder lämna partiet. Det vill säga varje kines, framförallt de som har varit eller fortfarande är partimedlemmar eller medlemmar i kommunistiska ungdom, medlemmar i kommunistiska pionjärer, de kan gå till den här webbsajten och locka in sig och tala om att jag lämnar min deklaration att jag tror inte längre på det här partiet, jag vänder mig ryggen på det här partiet, får man mig idag all illdåd som denna parti gör har ingenting med mig att göra. Efter den här deklarationen så kommer systemet att ge honom en unik nummer som han ska gott bevara. Därför att den dagen Kina är fri från kommunistparti och om det skulle bli en tribunal mot alla deras brott mot mänskliga rättigheter så kan människan, kan denna kines visa upp det här numret. Jag bevisar att från och med 2006, från och med 2007 eller vad det är, så har jag ingenting med det här partiet att göra. Därmed blir han oskyldig. Så, och det här rörelsen, det är helt fantastiskt. Vi startade 2005 och det ökade och ökade. Efter nu 10 år så är det över 200 miljoner kineser som har registrerat. Så Kina har 1,3 miljarder människor, det är den officiella statistiken.
Och jag tror att det är 1,5. Därför att ni ska veta, det finns inga andra land än Kina som har så många icke-officiellt existerande barn. De existerar, men de är inte officiella. Genom det här ett-barn-politiken så tvingas många barnen att gömma sig, så att säga. Så sanna siffror är 1,5. Och 1,5 miljarder människor och 200 miljoner av dem har redan deklarerat sig att vända ryggen mot partiet. Så då för mig är det bara en tidfråga. Snart kan vi fira rasande av den kinesiska Berlinmuren. Precis, och medans kinesiska kommunistpartiet blir rasande så firar vi raserandet av muren. Mayan, berätta lite, hur reagerar den kinesiska regimen på det här Tuidang-rörelsen? Ja, de är jätterädda. Jätterädda, men det hjälper inte. Det är för att kinesiska polisen som får order från partiets ledning att förfölja till exempel Falun Gong eller uigurer eller tibeter. De har vapenmakt. De kan se till att de inte längre får stå i parken och öva. De kan se till att tibetanska munkar inte längre kan göra sina religiösa aktiviteter. Men de kan aldrig med deras vapenmakt ta bort tro och tankar ifrån dessa munkar, ifrån dessa Falun Gong-utövare. Omöjligt. Och det är därför partiet egentligen är jätterädd. Och jag kan berätta för dig och för er alla. Jag känner en människa som har varit en trogen kommunist hela sitt liv. Ja, han är nyligen pensionerad, så det är ungefär 65 års ålder. Och han har varit partimedlem i hela livet nästan, och han var en högt uppsatt partikader och var så hög att inom regeringen så han rapporterade till en minister, och han också har lämnat det här partiet. Han har också gått in, men han gick in med en pseudonym, alltså ett förfalskat namn, och deklarerade sin utträde ur partiet. Och han fick också ett nummer som han skulle naturligtvis bevara. Så varför lämnar han partiet? Jo, det är för att jag tror att även bland många kommunistpartiemedlemmar så har de en liten stycke av god människa kvar i deras hjärta. Så till exempel som den här mannen, han trodde att han gjorde ett bra sak att vara med i partiet och bygga upp socialismen och allt det här. Men vad som hände 1999, strax innan Falun Gong-förföljelsen startade, har faktiskt skakat hans tro på partiet. Nämligen, han var på ett partimöte där partichefen höll ett tal i samband med 10-årsdagen av massaker. Och det har varit skakande för hans liv. Nämligen partichefen stod där och säger: kära kamrater, 10 år efter incidenten så kan vi slå fast att vårt beslut för 10 år sedan var absolut korrekt. Varför det då? Jo, då sa han: tala om för mig, vad är kamrat Honecker? Vad är kamrat Ceausescu? Det vill säga alla dessa ledare i den östeuropeiska kommunistiska länder. Var är de någonstans? Alla är borta. Och vad är vi? Fortfarande här och starkare än någonsin. Och vad gör skillnaden? Vi var snabba i att fatta beslut. Vi handlade snabbt. Vi kör ut pansar, det vill säga. Medan våra östeuropeiska kamrater var lite för långsamma. Så det var beviset på att det var ett rätt beslut. Och vi måste förstå dessa männens tankar. Så här tänker de. Det är makt det handlar om. Allt som är bra för min makt är det bra. Rulla ut pansar och döda 3000 studenter, säkra vår maktställning. Då gör man det. Va? Att komma till Sverige idag och sätta upp en leende och skaka hand med herr Reinfeldt och prata om vänskapliga relationer och öka handel. Och det är ju bra för oss. Och då gör vi också. Det är inga problem. Det är alltså det handlar om en principlös parti. Allt, det gäller bara ändamålet, helga medel.
det är ingenting annat de tror på, tyvärr. Och det farliga är att dessa mentalitet har spridit i hela landet. Va? I Kina säger de, eller partiledaren har nästan direkt sagt, han säger inte ändamål är helga medlen, han säger spelar ingen roll om katten är svart eller vit, så länge det fångar mys så är den en bra katt. Och det är samma sak, det är kinesiska tappningen. Det är väldigt intressant att höra på det här som du berättar om, Manjan. Du har ett föredrag imorgon klockan 14.30 på biograf Roxy. Vad kommer du att prata om på det föredraget? Ja, jag har blivit bjudet av arrangören International Society for Human Rights. Ett föredrag, tar ungefär en timme. Och föredraget heter Kina på väg mot supermakt eller superkrasch. Och det tror jag är intressant för alla. Inte bara för affärsfolk och politiker. Därför att Kina, om man tycker om det eller inte, det spelar ingen roll, har stor betydelse i världen. Och om den blir en supermakt och till och med tar över amerikanska rollen av vara supermakt nummer ett, vad innebär det för oss? Eller kanske de blir inte en supermakt utan det blir en superkrasch. Va? Det har också betydelse för oss. Så ni är alla välkomna. Och då var det alltså biograf Roxy klockan 14:30, alltså 14.30 imorgon som Manjan håller det här föredraget som ni kan komma och lyssna på. Manjan, tack så hjärtligt för att du kom. Det var mycket intressant att höra på det som du har berättat och få en djupare förståelse av bakgrunden till de här övergreppen som sker idag i Kina. Ja, jag får också tacka för skick. Det är alltid mycket uppmuntrande. Unga människor jobbar osjälvisk för mänskliga rättigheter. Det är fantastiskt. Tack så mycket. Tack ska du ha. Ja, det är många människor som förföljs i Kina idag. Och här på torget så pågår det en namninsamling som Doctors Against Forced Organ Harvesting har tagit initiativ till. Som ska skickas till FNs kommissionär för mänskliga rättigheter för att få ett stopp på organtransplantationerna från levande falungongutövare i Kina. Som pågår nu samtidigt som vi står här. Och vi ska gå vidare. Andrea Elhage ska få berätta mer ingående om det här med organstölder som pågår i Kina idag. Så varmt välkommen, Andrea Elhage. Ja, Kina är idag en av världens största marknader för organtransplantationer. Enligt vittnesrapporter som framkom många av dem under 2006 så har det framkommit att man nu alltså utför organstölder på levande samvetsfångar. På 1990-talet, enligt forskare, så var det uigurer som var de första som dödades för sina organ. Och sedan, ett år efter förföljelsen av Falun Gong påbörjades, så riktade man då in sig på fängslade Falun Gong-utövare. Man hade nu miljontals Falun Gong-utövare fängslade i järntvättscenter och i tvångsarbetsläger. Och vad skulle man göra av dem? Kinas sjukvård ska jag säga, har stått utan statligt stöd sedan 1980-talet. Och nu när man hade alla dessa fängslade, hälsosamma, friska människor i fängelser så lämpade sig det för organtransplantationer. Tyvärr dock under tvång. Den kinesiska regimen har ju alltid haft en historia av att ingjuta skräck i sin befolkning genom att förfölja olika grupper i samhället. Och när man då riktar in sig på förföljelse och smutskastar och förtalar vissa grupper, då legitimerar man ju också förföljelsen. Och detta gör ju att man får ett tyst stöd av egentligen hela samhället. När man upprepar en lögn tillräckligt många gånger så blir det en sanning. Bakgrunden till det här med förföljelserna av Falun Gong och organstölder på dessa levande samvetsfångar är att den här metoden, meditationsmetoden och kultiveringsrörelsen, den ökade väldigt mycket under 1990-talet och det blev 100 miljoner som utövade den här metoden. De uppgick till fler än medlemmarna i själva kommunistpartiet som var 60 miljoner.
Jiang Zemin som var dåvarande regimledaren bestämde sig för att man skulle utplåna metoden på 3 månader. Det var så man påbörjade den här storskaliga förföljelsen och i och med att Kina inte heller har ett fungerande organdonationssystem så har man då genom en omvänd matchning skapat levande organbanker. Kinesiska fängelser och militärsjukhus är ju alla statskontrollerade. Så genom en samverkan mellan dessa 2 institutioner så tar man blodprover på de fångar och man skapar register. Så när du åker till Kina idag så kan du alltså få ett nytt organ på mellan 1 till 3 veckor. Då ska man betänka att i Kina de senaste 20 åren så finns det bara 37 kineser som har registrerat sig som frivilliga donatorer. Och ändå så har Kina 10 000, enligt officiell statistik, 10 000 organtransplantationer varje år. Sen är det så att den traditionella siffran från, alltså de traditionella källorna till organtransplantationer som då är hjärndöda eller avrättade fångar kommer inte ens i närheten av det antalet genomförda organtransplantationer. Varför just Falun Gong-utövare anser som så attraktiva i handeln med organ är delvis för att de står utan all form av rättsskydd. Men också för att de anses väldigt hälsosamma. De nyttjar inte droger, de röker inte och de dricker inte. Sen är det inte bara Falun Gong-utövare som utsätts för dessa övergrepp utan även uigurer, tibetaner och så kallade huskristna. Dessa grupper som står totalt utan rättsskydd i Kina och som fängslats för sin tro. De betraktas som inget värda. År 2001 så publicerade Washington Post en artikel med en kinesisk läkare som heter Wang Guoqu. Han berättade att han hade avlägsnat hornhinnor och hud från 100-tals fångar. De flesta medan de fortfarande levde. Han berättade också att många västerlänningar var köpare av dessa organ. År 2006 så kom det en rad ännu fler då vittnesrapporter, bland annat från en kirurg som under tvång hade fått avlägsna 2000 hornhinnor från levande Falun Gong-utövare. De här ohyggliga övergreppen har pågått och pågår fortfarande idag. De offren kremeras ofta efter dessa övergrepp för att man ska undanröja bevis, detta enligt vittnesmålsrapporter. Så Kinas ledare har hela tiden förnekat källorna till alla dessa tillgängliga organ. Och man har ändrat historien gång på gång. Det har framkommit och tagits fram alltså flera rapporter i det här ämnet med väldigt stark bevisföring på att detta sker. Men Kinas regim säger att det saknas trovärdiga bevis och att det är bara Falun Gong-utövare som har berättat att det här sker. Och även om så vore fallet så tycker jag i alla fall personligen att det är helt korrekt att en grupp som utsätts för så brutal förföljelse berättar om de övergreppen. Men jag ska också berätta för er att det kommit fram flera oberoende rapporter från andra människor. Bland annat EUs vice president Edward Macmillan Scott. Han gjorde en egen undersökning som också omfattar flera undercover-samtal som gjorts till flera sjukhus runt om i Kina. Och dessa samtal har bandats och transkriberats och det framkommer där att läkare promotar det faktumen att organen kan tillhandahållas på så kort tid som 1 till 3 veckor. Att organen är färska på grund av att de kommer från levande människor. En annan rapport som framtagits är från den undersökande journalisten Ethan Gutman. Och sen har vi den mest omfattande rapporten som är från David Matas som är människorättsadvokat och David Kilgore som är före detta chef för Asien och Stilla havsenheten på Kanadas utrikesdepartement. Dessa 2, David Kilgore och David Matas, har tagit fram en omfattande rapport på det här ämnet också.
Och alla de här rapporterna som har tagits fram har bidragit till att flera länder har tagit krafttag i den här frågan och infört lagar. Bland annat Israel, Australien, Taiwan och Spanien. Spanien antog en lag som inte bara förbjuder handeln med illegala organ utan också gör det straffbart att få ett organ där källan till organet är okänd. Man kan alltså hamna i fängelse om du får ett organ från en människa som du inte vet vem den är, om du inte vet att du fått organet på frivillig väg. Det ska också framhållas att flera vittnesmål har kommit fram från sjukhuspersonal, städare, högt uppsatta poliser, militärer och så vidare. Så att det finns många rapporter från de här pågående organstölder på levande samvetsfångar i Kina idag. Ett inspelat telefonsamtal från 2006 så är det ambassadspersonal som pratar med före detta toppolitiken Bo Xilai. Och på en rak fråga så svarar Bo Xilai att det är på order av före detta regimledaren Jiang Zemin som de här organstölderna på levande falungongutövare sker. Har skett och sker fortfarande i Kina idag. Man beräknar att 60 000 falungongutövare har fått sätta livet till på det här sättet. Det kinesiska kommunistpartiets organstölder är faktiskt ett globalt problem därför att kinesiska transplantationsläkare reser över hela världen och västerlänningar kommer och människor från hela världen kommer till Kina i syfte att få ett nytt organ. Vi hoppas att Sveriges regering ska införa krafttag mot detta, informera sin befolkning om att det här sker så att vi inte åker dit och blir omedvetna brottslingar. En positiv nyhet är att i december 2013 antogs en resolution i EU-parlamentet där man öppet fördömer organstölder på levande samvetsfångar. Man uppmanar medlemsländerna att informera sin befolkning och införa någon form av lagstiftning som reglerar möjligheten att kanske att åka till Kina i syfte att få ett nytt organ om man inte vet vem källan är. Sverige har gjort det? Sverige har flera riksdagspolitiker som engagerat sig i det här ämnet och som har skrivit en motion. Vi hoppas att arbetet fortsätter och vi vill verkligen uppmuntra till det så att vi får någon form av lagreglering i det här. Ja, nu låter det som att alla de här applåderna är till mig och eftersom jag ska avsluta så får gärna ni applådera med. Tack så mycket för att ni lyssnade.